Ja, men nu händer ingenting. Fuck. Varför köpa alla hojar som aldrig startar? Jag vet inte. En bra fråga. Då är det med alla. Förutom du och jag. Ja, våra startar alltid. Fan att du inte har en kick på den där. Ja, så känner jag med. Du har inte det på din heller, va? Nej. Men min elstart funkar ju uppenbarligen. Kom igen! Vart är de där grabbarna? Jag gissar väl ett hoj som inte startar. Guras. Ja, men det är batteriet där som tur var. Men vi behöver startkablar. Ja. Oj då, förlåt! Jävla flickor. Ja, det är det. Ay, yeah. I'm finna fly to Japan. I'm gonna stack of the yen. Tell them again and again. We know we are not friends. I'm gonna told you. They tell the lies we know. Shorty, she ride like rodeo. I get the dope and overdose. I've been on the block like J-Lo. I seen devils out there rock halos. Before the come on, sometimes gotta lay low. Think about that like Play-Doh. Man, the world ain't fair, so I don't play by the rules. Sticking out move. I make a 1 and a 2. Don't let it guess and assume. Hey, gotta meditate to find peace. Just looking for a dime piece. Tryna scheme like Ponzi. Watch up like Anji. Front and east like Gandhi. Up late with the zombies. Going up now, part of me. Got hard work in my arteries. That hustle always been a part of me. Yeah, you know that's a fact. Man, got where we at. Yeah, no going back. Man, got up on these beats to beat the odds. Paid all my dues, you don't know what that costs. Hey, I'm finna fly to Japan. Hey, stacking again, soon as I land, you know the plan. I got what you want, I got what you need. You can see, dotting every I, crossing every T. Let me breathe. Ay, yeah. Big shot like I'm Billy Joe with the chili flow, make it silly dough. Getting dubs like 10 and 0 since 2010 if you didn't know. How about I'm right in the city, it's feeling like Philly, I'm feeling like me. I'm steady cooking the fan, gotta eat. Tell them it's rap, they want some beef. Whoa, faking they compliments, trying to bring them my confidence. Rappers be talking like they bringing change, but they don't even got no common sense. Nah, and I swear to Lonnie Land, they cannot catch up with condiments. Best rapper that they never seen, pop up on the screen like anonymous. Whoa, yeah, I need the green like the hoe. I got the juice in the poke. Whoa, yeah, tell them that nobody's safe. Got too much heat in the vote. Yeah, I kill it at the night show. Better give me credit like the fight go. Jag tänkte på bil. Jag kommer lära mig att köra bakhjul. Jag stämpar. Ja, jag vill också göra det. Gör det. Fan cover like Geico. Ain't stopping till we in the iPhone. That's real. Youngin' and I came from the New York, stay down south with the New York pace. Bass in the beat, make a body vibrate. Let the G to the R to the 8, that's great. Gon' get it down to the E before I wait. I'm a good guy, don't wait. Nej.
Nej. Börjar. Upp. Nej. Oj. Gick det? Va? Min oj brinner ju upp. Fan att vi inte körde bort här och in i det andra spåret bara. Tungt. Ja. Ser inte skit. Ser inte en fucking skit. Fan! Ser inget i mina fucking glasögon. Nej, varför ser jag inte ett fucking skit? Ja, det får om jag dör där. Ja, jag blev lagt där borta. Är du det? Ja. Ja, vad hände förresten? Nej, när jag kom upp för backen när jag skickade hojen till höger så jag stod i 80 grader. För jag ramlade inte, men jag stod ju åkte in i skogen och spåret går så. Du blev... Va? Det är en liten skogsmulle. Du kommer ju också helt fuckad. Jag tror jag fick det på film. Ja. Ska vi köra? Ja. Alltid. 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 Jag får vända.
kommer aldrig gå. Va? Förbannat. Fan! Det går inte. Det går inte. Det är helt omöjligt. Mer gas. Mer fart. Och det är bara brant alltså. Slår i pungen på något sätt. Jag snör i hela hjälmen. Gunnar, kör upp då. Det är inte ett enda spår här. Ja. Det ska gå. Det ska gå. Men kan jag bara få komma upp en liten bit. Ja, jag orkar inte. Ja, jag ger upp. Så ja. Upp. King. Upp. Kom igen, Gunnar! På dig! Gunnar kom. Herregud! Va? Fan!